Jag heter Peik Ingman och är religionsvetare och sakkunnig i frågor som handlar om religion och sexuella och könsminoriteter. Jag blev ombedd av Halle i projektet Tillgång att komma och prata om något för mig viktigt ämne i Regnbågsföreningen Malkus svenskspråkiga kamratstödgrupp. Halle undersök att det kan vara vad som helst som jag tänker är viktigt. Jag tänkte att jag vill försöka hitta och sätta ord på något som jag upplevt verkar lite oklart i religiösa sammanhang i fråga om hur religiösa samfund förhåller sig till information och utbildning i frågor angående HBTQ+, frågor av anställda och personer i ansvarspositioner. Då jag jobbade för Malkus och träffade anställda och personer i ansvarspositioner var det många som ville få skolning och mera information om könsidentiteter och sexuell läggning, om inkluderingen och om att minska utanförskap. Men också många som motsatte sig det och förhöll sig antingen väldigt negativt till skolning eller tänkte att det inte behövdes. Att det räcker med att försöka vara vänlig och respektfull mot alla. Och det kanske är de sista som jag mest riktar den här diskussionen till. Jag har tänkt mycket på det här och försökt nå mera klarhet i första hand för mig själv vad det är som sådana attityder missar angående vad utbildning och mera information egentligen kan åstadkomma. Jag vill börja med att läsa upp beskrivningen av mitt tal som då speciellt försöka ta fasta på utmaningarna i tre avgörande situationer för HBTQ+-personers och egentligen alla människors välmående. Så, tre centrala utmanande situationer som för mig framstår vara avgörande för HBTQ+-personers välmående. 1. Situationen då en person börjar märka att hen eventuellt hör till en sexuell eller en könsminoritet. Vad behöver personen allra mest i den situationen? Jag tänker att han behöver förstå sig på sig själv, sina erfarenheter och behov. Men jag ska gå mera in på det. 2. Den andra situationen handlar om att förmedla denna förståelse till andra. Den handlar om sårbarheten och svårigheten kring att komma ut för andra, att hitta ord för sina erfarenheter och sina behov och uttrycka dem på ett sätt som andra kan förstå. Och 3. Den tredje situationen handlar om den andras förmåga att förhålla sig till vad HBTQ+-personen säger. Här försöker jag få syn på vad som krävs för att ta emot det någon annan säger och förstå. Vad är det som krävs för att HBTQ+-personen kan uppleva att det blir sedda och förstådda? För att jag ska kunna må bra behöver jag först och främst förstå mig på mig själv och mina egna erfarenheter. Detta kräver att jag har tillgång till så kallade hermeneutiska redskap eller resurser. Hermeneutiska redskap hjälper mig att tolka mina erfarenheter och vad mina erfarenheter säger om mig och mina behov för att må bra. För att ta hand om mig själv krävs vidare att jag lyckas sätta ord på mina erfarenheter på ett sådant sätt att människor som eventuellt kunde hjälpa mig kan uppfatta det jag säger. Även om jag har tillgång till hermeneutiska redskap som hjälper mig att förstå mina egna erfarenheter, är det inte givet att jag lyckas kommunicera dem till andra viktiga personer som kunde hjälpa mig. Det här kan handla som sagt om min förmåga att sätta ord på saker, men också om den andras förmåga att uppfatta det jag säger. Deras förmåga att uppfatta det jag säger handlar även det om tillgången till hermeneutiska redskap, men denna gång om deras tillgång till hermeneutiska redskap som kan vara nödvändiga för att tolka och förstå mina erfarenheter. Så hur ser det här ut med tanke på enskilda HBTQ+-personers resa till att må bra? Alltså från att först ofta inte ha tillgång till nödvändiga hermeneutiska redskap för att förstå sina egna erfarenheter
och därefter ett, få tillgång till dem, två, lyckas kommunicera sina behov till personer som i sin tur, tre, lyckas uppfatta dessa behov. Vad behövs för att de nödvändiga hermeneutiska redskapen ska vara tillgängliga i alla dessa fall och hur ser utmaningarna ut, speciellt i religiösa familjer och gemenskaper? Det här är det som jag vill liksom synliggöra mera. Då jag jobbade i regnbågsföreningen Malkus tidigare projekt från börda till tillgång åren 2018-2021 träffade jag alltså på massor med människor som på ett eller annat vis berördes av frågor kring sexuell eller könsmångfald och religion. Ungdomsledare i församlingar, präster, familjemedlemmar, mammor, pappor, syskon, familjerådgivare och så vidare. Jag mötte ofta på perspektiv som verkar utgå från att problemen angående homofobi eller transfobi och bristande inkludering i religiösa sammanhang främst handlar om att råda bot på bristen på empati eller kärleken till din nästa. Jag tror att tanken här är att om vi har tillräckligt mycket respekt för en människa som vi upplever som annorlunda från oss själva så kommer vi nog att lyckas kunna bemöta det tillräckligt bra. Inom psykologin talas det nu för tiden om att kunna mentalisera eller om mentaliseringsförmåga som beskrivs som en förmåga att kunna se sig själv utifrån och andra inifrån och som en förmåga att ödmjukt utgå från att det inte är givet att vi förstår en annan utan vi kan behöva försöka jobba för att förstå. I en kolumn i Hufvudstadsbladet 2016 skriver Miriam Galland: i det forskningsprojekt som jag leder utforskar vi betydelsen av mentaliseringsförmågan för hur föräldraskapet utvecklas. Med mentaliseringsförmåga avses i korthet förmågan att fundera på och utforska tankar och känslor och att uthärda ovetande. Då man stöder mentaliseringsförmågan stöder man den genuint mänskliga egenskapen att uppfatta sina egna och andras handlingar som uttryck för intentionella mentala tillstånd. En mentaliserande förälder förstår att bakom barnets gråt eller bråk finns en tanke, en intention eller en känsla som barnet kanske inte själv kan uttrycka i ord, men som det är värt att utforska med empatisk värme. En mentaliserande förälder försöker se barnets perspektiv utan att tappa sitt eget och återvänder till det som gick fel. Kolumnen fortsätter. Kapaciteten att mentalisera omfattar en position av icke-vetande, det vill säga att inte veta i förväg. I konsten att bemöta en annan människa ingår därför det viktiga elementet av att vara genuint intresserad av den andra människans perspektiv, hur den ser eller förstår sin omvärld, hur den tänker och känner. Att inte kategorisera, inte vara tvärsäker, inte förvränga eller tänka i klischéer. Samtidigt ingår en beredskap att förändra sitt eget sätt att tänka och en insikt att det i varje genuint möte finns något nytt att lära sig. En sådan beredskap stärker förmågan att uthärda osäkerhet och okunskap, ger tålamod att invänta hur saker utvecklas och ger en flexibilitet i förhållningssättet till omvärlden. Jag misstänker att många som lyssnar på det här nu kanske nickar och tänker att just det där är vad som behövs. Och jag håller med. Men jag är tveksam om det alltid räcker. Men nu är vi redan inne på frågan om att förstå en annan. Jag tar ett steg bakåt och börjar istället med frågan om hur att förstå sig själv kräver hermeneutiska redskap. För att jag ska kunna må bra behöver jag som sagt först och främst förstå mig på mig själv och mina egna erfarenheter. Detta kräver att jag har tillgång till så kallade hermeneutiska redskap eller resurser. Hermeneutiska redskap hjälper mig att tolka mina erfarenheter och vad mina erfarenheter säger om mig och mina behov för att må bra. Begreppet hermeneutik är kanske något som de flesta kopplar ihop med bibeltolkning. Mer allmänt handlar det alltså om att tolka för att förstå något som inte är omedelbart uppenbart. Ursprungligen
Och redan före Bibeln handlade hermeneutik om att uttyda gudomliga meddelanden. Men idag används begreppet så att det syftar på att tolka för att förstå eller begripliggöra. Det är inte givet att jag har tillgång till hermeneutiska redskap som hjälper mig att förstå mig på mina erfarenheter eller något som är viktigt för mig. Jag kan därmed i jämförelse med andra som har tillgång till sådana redskap vara något som kallas för hermeneutiskt marginaliserad. Situationen kan också beskrivas som en orättvisa. Hermeneutisk orättvisa är en orättvisa där ens försök att göra en betydande social erfarenhet begriplig för sig själv eller för andra hindras eller försvåras på grund av ett hermeneutiskt glapp i de kollektiva hermeneutiska resurserna. En person drabbas då alltså av en objektiv svårighet i att antingen förstå sina sociala erfarenheter eller kommunicera sina sociala erfarenheter, eller både och. En betydande orsaksfaktor i denna svårighet är ofta något som då kallas för hermeneutisk marginalisering. Att vara hermeneutiskt marginaliserad handlar om att vara i ett sorts underläge i fråga om ens möjligheter att bidra till och påverka det kollektiva hermeneutiska resurserna. Det vill säga hur vi i allmänhet gör erfarenheter begripliga och vilka sorts erfarenheter vi erkänner och försöker förstå oss på. Då ett sådant underläge resulterar i att viktiga erfarenheter förblir obegripliga för personen själv eller för andra då de försöker förmedla dem, kan vi alltså tala om hermeneutisk orättvisa. Föreställ er en situation där någon växer upp i en familj som inte brukar tala om andliga erfarenheter. Föreställ er att de börjar ha en massa andliga erfarenheter men saknar tolkningsramar för sina erfarenheter. Föreställ er sen hur situationen förändras då de får tillgång till tolkningsramar för sina erfarenheter. Kanske träffar på andra som också använder sig av liknande tolkningsramar och därför förstår varandra och kan prata om sina erfarenheter på ett sätt som andra begriper sig på. Inom lutherska kyrkan fungerar till exempel skriftskolan som en miljö och till exempel katechesen som redskap för att rama in vissa erfarenheter så att det får mening genom att det förenas till en större helhet av betydelser. De hermeneutiska redskapen hjälper alltså den troende att i viss mån begripliggöra sina erfarenheter. På liknande sätt är det av avgörande betydelse för personer som funderar kring sin sexuella läggning eller könsidentitet att få tillgång till redskap för att förstå och hantera sina känslor och alltså först och främst begripa vad det är de känner. Det jag här kallar för hermeneutiska redskap kunde också kallas för navigeringsredskap. Kristna människor tänker inte alla lika. Men på ett meningsfullt sätt tänker jag att vi kan påstå att kristna människor i allmänhet använder sig av gemensamma navigeringsredskap. Bibelberättelser, begreppslighet och språkbruk, seder och riter fungerar på ett liknande sätt som gemensamma redskap som kartor, kompass och navigerings- och geografiska termer fungerar för folk som reser på land eller vatten. Jag är själv inte kristen, men för att jag växte upp i en religiös familj och för att jag läste religionsvetenskap så har mycket av de hermeneutiska redskapen i många religioner i viss mån blivit begripliga för mig. Och om någon kom till mig och försökte förstå sig på för dem obegripliga andliga erfarenheter skulle jag kunna dela med mig av dessa redskap eller peka åt vissa håll för dem att få tillgång till dem. Jag deltog nyligen i en stödgrupp för HBTQ+-personer med religiös bakgrund där en relativt ung person med mormonbakgrund berättade om sina erfarenheter. Jag deltog dels just för att jag också har min tidiga religiösa bakgrund inom mormonismen. Det blev snabbt tydligt att vi två med mormonbakgrund pratade annorlunda med varandra
än med dem som inte hade mormonbakgrund, alltså inte hade haft tillgång till samma hermeneutiska redskap som vi. Det här för mig nu till den andra situationen. Frågan om att kunna artikulera sina erfarenheter för andra på ett sätt som är begripligt för dem. Vad som behövdes i den situationen var en förmåga att redogöra på ett begripligt sätt för de centrala hermeneutiska redskapen vi tog för givet, så att det som för det andra verkade främmande kunde bli mera relaterbart. Annars riskerade diskussionen att mystifiera eller exotisera våra erfarenheter. Jag märkte att jag hade nytta av min erfarenhet som akademiker, där jag sysslat mycket just med försök att begripliggöra det främmande för en bredare publik. Och speciellt av att vara religionsvetare, där det mycket går ut på att just försöka beskriva vad det i praktiken kan betyda att utöva en religion. En situation där vi försöker redogöra för något som är främmande för en annan, något som det saknar hermeneutiska redskap för att begripliggöra, kan kännas oerhört sårbart. Vi kan frestas att börja prata på ett sätt som vi tänker att den andra kanske förstår, och därmed helt tappa känslan för våra egna erfarenheter. Men det är ofta oerhört viktigt att vi kan ta ansvar för våra egna behov och värden för att vi ska kunna berätta vad vi behöver av andra som vill oss väl. Familjemedlemmar till exempel. Men vad ska vi göra i en situation där vi märker att den andra helt enkelt inte förstår? En poäng jag ofta stött på i HBTQ+ sammanhang är att speciellt HBTQ+ unga inte borde förväntas fungera som lärare eller experter angående HBTQ+ frågor. Det här för mig till den tredje situationen. Vad det behöver som försöker förstå sig på den som försöker göra sig förstådd. Om vi återgår till frågan om kärlek och empati räcker. Det är ju absolut så att om du är förälder till ett barn som är homosexuell, bisexuell eller till exempel pansexuell eller transkönad, så är det viktigt att du lyssnar och frågar. Men det är också viktigt att du söker tillgång till hermeneutiska redskap för att kunna begripliggöra det de erfar och kunna prata om det tillsammans. För en del kan det vara hjälpsamt att tänka på hur sårbart det kan kännas att tala om andliga frågor med någon som inte har tillgång till de hermeneutiska redskapen de själva använder för att tala om sin andlighet. Och å andra sidan, hur mycket lättare det blir när vi vet att den andra förstår vad vi menar med vissa begrepp till exempel. Vad menas till exempel med begrepp som trans och cis? Vad menas när någon säger att Jonas är icke-binär? Eller då någon säger att hon är pansexuell eller att hon är demisexuell? Eller när någon säger att de upplevt kroppsdysfori på senaste tiden? På vilket sätt kan det vara nyttigt att vara bekant med ett fenomen som minoritetsstress? Kärlek och empati och det redskap som visat sig vara till nytta för att jag ska förstå mig på mina egna erfarenheter är ofta nyttiga då jag vill hjälpa en annan. Men i vissa fall är det tydligt att för att kunna hjälpa en annan kan jag behöva bekanta mig med viktiga hermeneutiska redskap som de använder för att navigera i världen. Det är detta som information om HBTQ+ främst handlar om. Skolning handlar inte om att hjärntvätta någon eller förändra någons sexuella läggning eller könsidentitet. Det handlar om att ge redskap för att förvandla det obegripliga till något begripligt, så att den kärlek, empati och medmänsklighet som ofta pratas om i församlingar kan konkretiseras. Därför tänker jag att det är viktigt att alla församlingar och religiösa samfund funderar på vilka sätt det kan underlätta att församlingsmedlemmar har tillgång till relevanta hermeneutiska redskap för att de ska kunna förstå sig på sig själva, förmedla sina erfarenheter och behov till andra och för andra att kunna begripa vad de menar. Vet alla i din församling var de kan få tillgång till dessa redskap, antingen för att förstå sina egna erfarenheter eller andras? Är det klart för alla att det är okej att söka sån information? Är det klart för alla att det är okej att söka stöd
för att förstå sig på sina erfarenheter eller ens närmastes erfarenheter av människor och instanser som har tillgång till relevanta hermeneutiska redskap. Förstår ledningen i ditt religiösa samfund att deras anställda kan vilja få utbildning för att de märkt att kärlek och respekt inte alltid räcker om vi på riktigt vill kunna förstå oss på dem vi vill försöka hjälpa och inkludera. Det här var vad jag ville prata om idag. Tack för inbjudan, Halle. Och jag hoppas att jag lyckats väcka tankar om hur församlingar, religiösa samfund och religiösa familjer kan förhålla sig till frågor angående inkludering och likaberättigande.